Alltså jag tycker ändå att vi har haft ganska bra koppling mellan alltså näringslivet också. Vi har gjort olika projekt, vi har gjort marknadsplaner till företag, vi har gjort pitchar till Värmlandsteatern och ja, men vi har haft nära koppling mellan näringslivet och det känns jätte... Det är nästan det jag har lärt mig mest av. Absolut. Så att det, ja. Sen så hade det varit skönt att ha mer ren information om hur man ska tänka när man faktiskt har tagit examen. Vart vänder jag mig? Vem pratar jag med? Hur gör jag? Mm. För att det inte... Det tycker jag att jag har varit lite brist på. Det hade varit bra att ha det som en del av utbildningen för att det är så viktigt. För det vet man inte riktigt nu. Vad gör jag nu då? Nu tar jag examen om en månad. Vad gör man liksom?